Varmt välkommen på konsert med Stockholm Wind Quartet. Vi kommer att spela ett program bestående av musik komponerat av två stycken franska tonsättare. Däremellan blir det ett uruppförande, ett nyskrivet stycke komponerat för våran ensemble. Stockholm Wind Quartet består av Erik Rodell, obå, Johan Söderlund, klarinett, Peter Gullqvist, fagott och Madeleine Johansson, flöjt. Thank you.
Det här var musik av Jacques Bert som vi spelade. Tonsättare, främst verksam i början på 1900-talet. Förutom kompositör så var han även pianist och pedagog. Och han försörjde sig även i början på 1920-talet som stumfilmspianist. Stycket vi spelar just, Deux Mouvements, eller två satser på svenska, kommer just från den här perioden. Han skrev den 1922. Han tillägnar stycket en fransk kammarmusikförening, Société Moderne d'Instruments à Vent. Den här organisationen skulle främja just nyskriven musik för blåsare. Och ganska precis 100 år senare ska vi också främja musik skriven för blåsare och svensk musik. Och det blir Maria Littell Flyg som presenteras i stycke Vid Vesuvius brant. Den bästa inspirationen för en tonsättare är ju att få jobba med engagerade och duktiga musiker. Och när jag träffade ensemblen första gången så var det så att Peter höll på att öva på berio-drillar. Och det tyckte jag var roligt och inspirerande, så att jag tänkte direkt att det där måste jag ha med i mitt stycke. Sen pratade vi också om de fyra elementen, att stycket skulle kunna handla om det och bli inspirerat av det. Och de här berio-drillarna, de blev ju då eld. Och det råkade vara så att jag befann mig på ett vistelsestipendium på Capri och Villa San Michele när jag komponerade det här stycket. Och från mitt fönster där jag satt och jobbade så hade jag utsikt över vulkanen Vesuvius. Och då kan ni ju tänka er att hela det här stycket blev inspirerat av den fantastiska vyn. Och jag tänkte mig en vandring uppför vulkanens brant. Och det är också så stycket börjar, med en långsam stegring. Och att de olika instrumenten då skulle vara de olika vind, vatten, eld och jord. Och resultatet ska ni få höra nu, Vid Vesuvius brant. Thank you.
Ja, då har vi kommit fram till sista stycket. Det är en kvartett av Jean Francex som han skrev, ett väldigt ungdomligt och spirituellt och jovialiskt stycke som han skrev. Han var blott 21 år gammal när han skrev det. Det har blivit ett av våra favoritverk som har spelat mest, tror jag, av alla stycken. Och med det avslutar vi och tackar för oss och denna konsert. Thank you.
Thank you.